den som dricker sitt morgonkaffe för att alla barnen vaknar och ber. För helvete, jag ska mörda dig! Bianca! Jessica är lite speciell. Det är hon. Ska inte du ha frukost? Nej, jag ska vara extra hungrig till lunch, så jag kan äta extra pasta. Jessica, jag ska komma idag. Va, mamma? Men, får jag öppna? Mm, ja. Jag ska hälsa på Pernilla och jag ska fixa henne lite för att hon ska få en gång. Hej! Jessica! Om inte jag hade varit ihop med Pernillas bror hade jag lätt gift mig med Pernilla själv. Det första man tänker på med pasta är att den behöver vara lite mjuk. Och det tar typ 10 minuter, en kvart för den att bli mjuk. Vi kan göra något annat så länge. Okej, nu börjar pastan bli lite mjuk här. Vi häller i lite mer salt. Jag tror faktiskt den är klar om några minuter. Om någon minut. Och den börjar koka. Nu. Mamma, min kompis kommer imorgon. Är det bra? Amanda. Det är Amanda som kommer imorgon. Vill du ha någon soja? Nej, mamma. Vill du ha någon ketchup? Nej. Mamma, jag ska ta tallriken. Det är hon plats. Mamma, jag går lite. Jaha, jag går till Bianca. Du får sätta på vattnet igen, Theo. Theo, sätt på vattnet. Diskar inte Bianca idag efter frukosten? Nej. Bianca! Jag diskar du? Du diskar inte efter frukosten idag? Nej, det gör jag. Nej, det skulle du göra. Mamma? Ja? Jag är jättetrött. Ja, vi ska gå på lägg. Okej, okay, jag tar vassan. Kommer du då klockan 7 måndag? Nej, jag menar då kvällen. Nej, du ska inte ha med dig någon. Nej. Alltså det enda du behöver är väl bara saker. Alltså tandborste, tandkräm och lite underkläder och sånt. Nej, men jag menar inte så. Nej, så menar jag inte. Nej, men lägg inte på. Lägg in. Jag tror att jag sov min pasta i munnen. Säg inte mamma att jag sover med kläderna på.